Chiafrön kommer ursprungligen från Mexiko. Där har de odlats mycket länge. De innehåller massor av den nyttiga omega-3-fettsyran, men också proteiner och fibrer. Man kan använda chiafrön till gröt, bakning eller som här i en liten efterrättspudding med kokosmjölk och vanilj. Jag har valt att söta puddingen med lite flytande honung. Vi använder gärna honung i små mängder, dels för att det är gott, men också för att det har näringsfördelar jämfört med många andra sötningsmedel. Till det här så behöver vi en burk kokosmjölk, en deciliter matlagningsyoghurt, 4 matskedar chiafrön, en tesked vaniljpulver, färska hallon och blåbär till topping. Blanda alla ingredienserna väl, utom bären. Ställ i kylskåpet i cirka 3-5 timmar eller över natten. Och servera med färska bär.